Välkomna. Idag ska vi prata med Stillfronts vd och senare så ska vi ge oss till övriga Europa och prata en hel del aktiecase. Nu kör vi igång veckans EFN Marknad. Ja, och med mig idag så har jag Staffan Lindfeldt som du och jag ska prata om europeiska bolag. Ja, bland annat. Och ett av de här europeiska bolagen som i och för sig är i Sverige är ju Stillfront. Stillfronts vd Jörgen Larsson, varmt välkommen. Tack. Då måste vi, och vi kan väl säga Staffan, du har ju Stillfront i portföljen. Så absolut. Vi börjar med Q3. En rapport där ni visar på stark tillväxt. Mycket händer just nu i ert bolag. Ge oss en kort summering. Vi gick in det här året med två kända utmaningar som många pratade om. Det var ju den här stora marknadsföringsförändringen som Apple har gjort. Och nu visar vi att vi tar oss igenom den på ett bra sätt. Och den andra var ju det faktum att vi hade sån exceptionell tillväxt förra året. Så att den rapporterade organiska tillväxten är ju mycket svagare på 12 månader. Men jag tycker vi tar oss igenom det. Vi har aldrig haft så många produkter på väg ut som vi har nu. Och det tror jag gör att vi känner optimism och glädje inför kommande kvartal. Och lite spännande var att vi pratade ju precis innan den här sändningen om att du sa att det fanns två saker du tycker att marknaden ibland missar om er. Två viktiga grejer där ibland du pratar om synergier. Berätta. Jag tycker vi har två saker där vi verkligen sticker ut och som vi har jobbat väldigt lång tid med att bli riktigt duktiga på. Vi har fortfarande mycket att göra, men vi är riktigt bra. Det ena är just det här som du är inne på, att vi kan skapa synergi mellan de olika nu 21 studior som är runt om i världen. Det handlar om när vi bygger produkter, att vi kan göra det smartare, vi delar mjukvara och så vidare. Men inte minst när det gäller marknadsföring, men även många andra områden. Så det är det ena stora, de synergier vi kan skapa, värdet av de synergierna. Och det där har vuxit inte bara linjärt med antal studios, utan exponentiellt. Det andra är på det sättet som vi marknadsför våra spel runt om i världen. Många geografier, genom många kanaler och vi dessutom har en bred produkt. De två konkurrensmedlen, skapa synergier och att nå ut med våra produkter globalt på ett sätt som väldigt få andra kan mäta sig med. Ja, och Staffan, du har ju följt Stillfront ett bra tag. Vad kände du när du såg rapporten och ja, kanske det här året, hur det har gått hittills? Ja, men det har ju varit ett tufft och motigt år som Jörgen var inne på här. Och det har ju synts i aktiekursen, ska man säga, inte bara för Stillfront utan för många andra spelbolag också. Men jag tyckte det som var väldigt positivt i det här är just den här att vi ser en återgång till organisk tillväxt igen. Man ska väl komma ihåg det också att det var två ganska knepiga år här med väldigt mycket baseffekter som har varit både positiva och negativa. Och nu kanske vi kan börja se en lite mer normal marknad framöver och då kommer vi nog kunna se mer organisk tillväxt. Men om man kan passa på att ställa en fråga kanske, så gäller det just de här marknadsföringskostnaderna som verkar. Apple har ju stökat till det för ganska många bolag. Och man har behövt lägga mycket mer på marknadsföring eller kanske i alla fall den har blivit mindre precis om vi säger så än vad den kanske var förut. Hur ser det ut nu? Har ni hittat rätt balans och rätt mix tycker du? Ja, jag är väldigt du som var inne på tidigare att genom att det faktum att vi har så många olika kanaler och sätt att marknadsföra. Just när vi sitter och pratar i denna sekund så har vi kanske 1000-1200 kampanjer som vi bedriver just precis nu. Och det kommer vi ha imorgon vid den här tidpunkten också. Men då kanske 200 av dem är utbytta mot andra kanaler för andra produkter i andra territorier som levererar bättre. Genom att ha den här förmågan så kan vi styra om trafik mellan kanaler och också plattformar i det här fallet som inte ger den avkastning som vi ställer upp. Och vi är väldigt tuffa mot oss själva genom att kräva väldigt kort återbetalningstid. All marknadsföring som vi lägger ska återbetalas inom 180 dagar netto. Och det har vi lyckats ha under den här perioden likväl som vi har haft det under alla år. Så det är jag väldigt nöjd med. Och det tycker jag är den viktiga takeaways från det här. Sen så naturligtvis i och med att vi hade det extrema året förra året så som du säger, då blir ju jämförelsedata väldigt annorlunda. Tittar man på 24 månader har vi aldrig lämnat organisk tillväxt. Ja, väldigt spännande då. För ni håller på med mobilspel, free to play framför allt, fokus. Och där kan det variera på olika intäktsmodeller. Och i vissa pratar man om valar, alltså en liten del av spelarna står för en majoritet av intäkterna till spelet. Hur ser det ut för er?
Vi har ju flera olika kategorier av spelare. Vi har ju då nischspelare eller såna som spelar typiskt grand strategy där vi kommer ifrån. Där är det ju naturligt en högre koncentration som du är inne på. Dock har vi mätt det här och vi följer det här väldigt noggrant för vi vill inte ha för hög koncentration och vi har en lägre än genomsnittliga industrin. Men sen ännu viktigare är i det här sammanhanget att vi har ju sedan vår förra kapitalmarknadsdag för 2 år sedan sagt att vi ska bredda oss in till att inte bara adressera den här nischspelaren utan casual gamers och sådana individer som inte kallar sig ens för spelare men som spelar brädspel och kortspel och sånt där, sociala kortspel. Och där finns det ju inte alls någon koncentration på det sättet överhuvudtaget. Det existerar inte high rollers eller valar, den här typen av begrepp. Utan, så vi har en väldigt jämn fördelning av hur spänningen ser ut. Och det vill ni ha? En jämn det vill vi ha. Ja. Och om vi då blickar framåt. 2020 antar jag det var ju det som var coronaåret. Alla pratade om gaming och det var värsta renässansen. 2021 blev vi lite baksmällan där. Och sen så ska vi in till 2022. Saker börjar normalisera sig. Vart befinner sig Stillfront? Vi tycker vi är ett väldigt bra läge för som jag sa så har ju vi, om man inte bara tittar jämfört till det här extrema året som du är inne på utan tittar över längre tid så har ju vi, låg ju vi i Q3 med en studie som undantag på 10% organisk tillväxt. Och då har vi inte haft nära så många produkter vi har på väg ut nu. Och vi fortsätter ju dra ännu mer nytta av det här som jag var inne på, market reach. Vi är på fler regioner, vi har ett nytt förvärv också i Mellanöstern där vi är väldigt starka. Och vi har också i den indiska, hela indiska subkontinenten som är en gigantisk marknad har vi också etablerat oss under året. Så att vi har fler kanaler och nu har vi fler produkter, både befintliga och nya, att marknadsföra. Om du får nämna typ en specifik grej som du ser mest fram emot nästa år. Är det något spel som ska ut eller någonting du kikar extra mycket på? Nej, det är svårt med en sak när man har så mycket, när man har en godispåse att välja på. Då är det inte bara en godis som är godast. Nej, men jag tycker att vi har vår strategi som vi fortsätter exekvera på. Det ska vi bara fortsätta göra på det sättet. Så att det blir inte en enda sak utan många bra. All right. Tack så jättemycket för det, Jörgen Larsson. Och nu ska vi gå vidare till europeiska aktier. Ja, Staffan. Det var Stillfront det. Ja, kul. Det var väldigt kul. Mm. Och jag tycker att vi går ju vidare till resten av Europa. Och då har jag gjort så här. Jag har ju kikat på din fond. Ah. Och det som slår mig och faktiskt från tittare som jag har fått frågor om är ju UK, Storbritannien. Mm. Du har väldigt många aktier just från Storbritannien. Vissa räknar inte Storbritannien som en del av Europa efter Brexit. Varför just Storbritannien? Ja, men det är vi till att börja med. Vi tycker att det tillhör Europa fortfarande. Jo, nej, men till att börja med ska vi säga att vi kanske vi tittar inte på land som en utgångspunkt när vi gör våra investeringar. Vi letar efter bolag som drivs av strukturella drivkrafter som vi kan köpa till en rimlig värdering och som är välskötta och har hållbara affärsmodeller. Och då har det slumpat sig så att vi har hittat ganska många av de här i UK. Sen blir det för oss ett fall när vi har väl investerat i våra aktier att vi går tillbaka och tittar på fonden från ett riskperspektiv och konstaterar har vi för mycket eller för lite i olika länder. Om det skulle bli, anta att vi skulle sätta ihop en portfölj där allting skulle handla i Tyskland till exempel så kanske det skulle vara lite svårt ur ett riskperspektiv. Någonting skulle ju kunna hända i Tyskland. Och då balanserar vi om vi tycker det är för stort. Just nu tycker vi att risken eller ska säga den andelen av portföljen som ligger i UK, ja men det är väl ganska rimligt eller inte orimligt i alla fall. Man ska komma ihåg också liksom att många av bolagen idag i alla fall i europeisk kontext är ju globala och har sin marknad på rätt många andra ställen och sen de råkar liksom var i UK eller råkar vara i Tyskland, ja, men det kanske inte spelar riktigt lika stor roll som det gjorde för ett antal år sedan. Men då blir jag ju nyfiken för det låter ju som att det handlar om UK har ju att ni kollar i Europa där det finns bra aktier, där är det oavsett. Nu råkar de vara många i Storbritannien. Men kan det vara så att alltså, har du någon teori varför det har blivit mycket? Är det för att folk ser förbi den marknaden? Är det för att det är ineffektivitet ja, där. Nej, men det är en jättebra fråga. Vi har funderat på det lite grann också. Och jag har inget så här vetenskapligt belagt svar. Men jag tror att
En anledning till att vi har kunnat hitta ganska billiga bolag är att folk har varit lite oroliga för Brexit. Vad kommer det att få för konsekvenser och så vidare, och gjort att man, liksom, som du är inne på själv, valt att inte titta så mycket på Storbritannien som man kanske gjort i ett historiskt perspektiv, så att säga. En annan effekt kan vara, och vi tittar ju rätt mycket på små och mellanstora bolag, det är där vi investerar mest, kan vara att det var en fond, Woolford Investment Management heter hon, som gick under 2019 och hade rätt mycket småbolag, och det gjorde att folk blev lite oroliga för det här tillgångsslaget, och jag tror att det kan också haft en effekt på värderingar. Men det börjar sakta komma tillbaka, förtroendet, ja, nu. Och det har ju lett att vi har kunnat plocka upp bolag relativt billigt i Storbritannien som är då bra och välskötta. Ja, och så här, när man tänker på Europa så är det ju allt möjligt. Det är stök politiskt, det kan ju vara hur mycket som helst som händer däromkring. Hur finansiellt, ur aktieägarperspektiv, hur ser du på Europas humör? Vad bra att du tog upp det där, för att det är en av mina käpphästar. Jag tycker att man fastnar rätt ofta i det här lite politiska filtret. Och det är det inte kris i Sydeuropa, så är det en politisk kris någon annanstans. Och man fastnar lätt i de här stora rubriktjuvarna, så att säga, med politik och så där. Men det vi investerar och det vi tittar i, som du är inne på, det är ju det som ligger bakom där. Vi investerar i bolag som, och det vet vi ju själva, vi är ju också europeer, liksom, att det som de stora politiska beslut som fattas, ja, i rätt många fall så berör det inte mig och ändrar inte min vardag så mycket, och så är det för väldigt många bolag också. Sen finns det naturligtvis undantag som kan ge möjligheter eller utmaningar för bolag, men i många fall så är det brus man fastnar i. Ja. Så om vi då bara funderar på, liksom, hur mår Europa nu då? Ja, nej, men det är på väg tillbaka efter pandemin, får man ju konstatera. Vi tror att det finns en hel del tillväxt kvar att hämta här. Och tittar man på vad prognoserna säger inför nästa år, så är det fortfarande ett tillväxtår i Europa, en bra bit över trendtillväxt. Kanske kan det komma att skruvas ner lite grann på marginalen på grund av att vi har ett coronautbrott nu igen på flera olika ställen i Europa. Och det införs restriktioner på sina håll också. Så att det här kan möjligtvis bromsa lite grann. Men i stort så ser det ut som tillväxten är på väg tillbaka. Och då kan det vara intressant att fundera på hur långt det har gått då. Jag tittade faktiskt precis på det innan jag kom hit, och då konstaterade att liksom BNP, reella BNP, ligger fortfarande lite lägre än vi gjorde i slutet av 2019. Medan i USA till exempel så ligger den lite över. Så att här finns ju en catch-up-effekt kvar. Ja, men lite catch-up-effekt, men mycket gjort naturligtvis. Ja, men okej. Och i och med att du kikar på vad som faktiskt händer och inte det här bruset som vi nu pratar om, så vet jag ju att du kikar mycket på strukturella förändringar, ja, och aktiecase som rider på dem. Så för tusan, nu kör vi! Nej, men jag tycker det är kul att anknyta till Jörgen som var här tidigare, ja, som pratade om det här förändringen i marknadsföring och hur får vi trafik och intresse till våra sajter och våra produkter. Och det här har ju blivit något som många företag stångats med under sista tiden, och det har blivit mer och mer viktigt allt eftersom vi som publik också blir mer mogna och vana vid att liksom leva på nätet på något sätt. Så det här har vi funderat en hel del på. Och ett bolag vi har investerat i, då ett lite mindre bolag i Storbritannien just, som heter Central Nick. Och de har två stora ben och små, de har kanske några fler ben också, men två stora ben i alla fall. Och det ena är att de säljer domäner till bolag. Till exempel så äger de toppdomänen för Slovakien som de köpte för ett tag sedan. Okay. Så om du vill ha något som heter .sk i slutet, ja, men då är det de som säljer. Och de äger land? Ja, de äger den domänen. Jaha. Och så äger de en massa andra domäner också, naturligtvis. Det här är ju en väldigt bra och sticky business, för att om du har ett bolag som heter ara.sk så kanske inte du vill sluta ha det. Nej. Nästa år, utan du vill nog fortsätta betala den här som folk hittar till sajt och så vidare. Så det är en ganska bra sticky business. Så kan man ha lite kringverksamheter runt omkring det också. Det låter ju otroligt sticky om jag bara, ja, liksom, ja.
Det är det ju. Och sen så kan du då sälja, har de olika verktyg som till exempel att du kan bygga på e-mail, de kan hjälpa dig att bygga en webbsida och så vidare. Så det är det ena. Den andra delen är en verksamhet där de håller på med marknadsföring. Eller hjälper bolag med marknadsföring på internet och eller monetarisera flödena brukar man prata om egentligen. Vad är det då? Det är att du har olika verktyg som de erbjuder där du som bolag kan både köpa och sälja annonsplatser på internet för att optimera det här så att alltså förenkla det helt enkelt. Och göra det så bra som möjligt så att du kan tjäna så mycket pengar som möjligt på din sajt och din trafik. Och det som gör mig nyfiken är ju att alltså, det låter ju som en superstabil affärsmodell att ha de här delarna och även den här marknadsplatsen. Värdering då? Borde inte värderingen vara superhög? Ja, men det är inte så högt värderat. Från minnet nu så tror jag att du betalar 17 gånger vinsten någonting nästa år eller något sånt där. Jaha. Så att det är inte så vansinnigt högt värderat. Och hur ser tillväxten ut? Ja, men tillväxten kommer ju framförallt från marknadsföringsdelen. Sen tycker vi att det finns en ganska spännande optionalitet i det här också. I och med att du är inne hos kunden, du finns där med dina domäner och så vidare, så finns det ju ett gyllene tillfälle att kunna sälja på andra tjänster. Och det är väl inte omöjligt att vi skulle kunna få se lite förvärv eller utveckling utav andra tjänster runt omkring. Så kul och spännande bolag tycker vi. Ja, det låter ju otroligt spännande hela den trenden. Kul med något bolag man verkligen inte hört om talas om. Absolut aldrig. Fortsätt. Ja, vi har ju ett just på det temat som jag sa, som vi funderat på, så har vi ett annat bolag som jag tror jag har nämnt här i EFN tidigare, men som också är från UK. Som heter Next 15 Communications och det är då en kommunikationsbyrå som vilar ganska tungt på data och analytics som då kommer från kunder och lite från andra håll också. Men som hjälper kunderna att bättre knyta an till sina kunder i sin tur. Så att det är en modern marknadsföringsbyrå skulle vi kunna kalla det. Men där har jag ju liksom, det låter ju bra, men det låter ju också som att beroende på hur bra de faktiskt gör jobbet. Ja. Det är någonstans värdet i vad bolaget egentligen är. Hur mycket mervärde gör de för kunderna? Jo, nej, men de gör det. De har olika metoder att mäta det naturligtvis. Men the proof is in the pudding, antar jag. Och man ser ju att de har ju god tillväxt här och kunderna är ju kvar. Så att det verkar ju gå bra för dem. Det som är lite extra spännande som en krydda på det här bolaget tycker jag också att de har startat en ny verksamhet där de hjälper bolag att bli sina egna värsta fiender, som de säger. Det handlar om innovation management och sådär. Och de hjälper då bolag att hitta bland annat då, de här disruptiva affärsmodellerna som kanske någon annan skulle hitta på annars. Det är bättre att vi gör det själva. och behåller de pengarna. Och det är ju intressant. Där står ju folk i kö för att få delta i de här tjänsterna också. Det är också ett spännande och ganska modernt bolag som hjälper till att navigera i den här digitala, lite snåriga världen som vi finns i. Men det tycker jag är rätt spännande. Nu pratar du ju i och för sig av en annan anledning om disruptive marketing och så vidare. För det jag kommer att tänka på är ju att för något år sedan, precis tror jag när pandemin började, så pratade du om HelloFresh. Just det. Och det var inte en dålig timing på den. Nej, snacket. Den har ju gått hur bra som helst. Ja. Och man har ju sett dem mer och mer i Sverige och så vidare. Ja. Och det här med matbranschen har ju varit en förändring där vi både sett matleveranser och de här färdiga kassarna. Hur är statusen på HelloFresh? Jo, nej, men det går bra för dem. Det är fortsatt tillväxt. Det går bra både i USA och i Europa, men har väl lite av ett investeringsår och det syns väl lite på marginalerna, men i stort sett så går det bra. Den är kvar i fonden. Ja, den tuffar på helt enkelt. Någon mer strukturell förändring som du vill ta upp? Ja, men det är ju lite svårt så här dagarna efter COP26 och inte prata om hållbarhet och miljö och såna här saker. Ja. Och här är det ju känt sen tidigare att vi i Europa har ett åtagande, the Green Deal och lite kringprogram runt omkring det som väl sammantaget är, om jag minns rätt nu, 1,8 biljoner kronor euro som man ska investera.
Och det är mycket pengar. Det är mycket pengar. Så här kommer det ju hända en hel del. Och det finns ju massa olika sätt att spela det här på. Vi har flera i fonden, men ett vi har väl tänkt ganska mycket på, det är ju det här med hela elektrifieringen av samhället. Att vi ska bli mer större elanvändare verkar ju vara ganska givet där vi står just nu i alla fall. Och då gäller det att du ska få fram elen också. Det är ju ganska viktigt och kanske ibland lite förbisett i debatten. Men där har vi investerat i ett elenbolag som heter Prysmian, som är då en av världsledarna på att göra högspänningsledningar, och framförallt då högspänningsledningar som går under marken och under havsytan. Här blir jag nyfiken. Mm. Var är deras verksamhet? Är det Italien eller är det runt om i Europa de tar kontrakt? Ja, nej, det är ju runt om. Det är ett globalt bolag. Okay. Det är inte bara italienskt, utan de har väl en marknadsandel globalt på 35% eller vad vill jag minnas. Ja. Och det här behövs ju då till exempel för att om du bygger en offshore vindpark, så behöver du behöver inte elen där ute, utan du behöver den på land, så då behöver du en kabel som fraktar den, och där är de framme. Så här får de ju in fina order och kommer säkert få in väldigt bra order framöver också. Sen har de ett annat ben också där de gör optiska kablar som används mer till telekommunikation och så där. Och med en kraftigare 5G-utrullning som man kan tänka sig se här framöver, så är ju inte det ett dåligt ställe att vara på heller. Men det låter ju som de strukturellt sett är perfekt positionerade. Ja, det... men sen är det här också, det är stora kontrakt, det kan vara lite stötvis order som kommer in och så där, så att, och värderingen? Ja, men det är inte, ja, vad ligger den? Nu sätter mig lite på pottkanten här, men en dryga 20 gånger vinsten och så här framöver. Okej, okay, så att det är tillväxt men inte jättehögt värderat. Nej, och det är väl inte den här dunder tillväxtstoryn eller det är ganska stabilt. De ska puttra på. De ska puttra på. All right. Ja. Det låter ju lite som det temat med Allen & Case, de ska puttra på. Hello Fresh ska puttra på det här italienska bolaget. Ja, det är väl trevligt på. När det är så. Puttra på. Ja, men det är nog det vi hann med idag, Staffan. Ja, okay. Det var ju hur kul som helst att du kunde komma hit. Och VFN är ju tillbaka redan på onsdag. Det får ni inte missa. På återseende.